Jag är på True Blood-eventet och jag har träffat en bloggerska som jag tror vet vem det är. Marie Frosjö. Hallå! Hej! Hej! Hörru du har din son med dig. Ja, jag har det. Hallå, vad heter du? Kristoffer. Kristoffer? Ja. Hörru du, det är svårt att tro att du kan vara Maries son. Du ser lite, alltså när... Det här är ju en ny skandal. Det här kommer vara i pressen nästa vecka. Hur gammal var du när du födde honom? Jag var 14. 14, ja. Jag har inte hämtat mig väl. Ja, du har ju det. Ja. Och sen har jag, så tänker jag så här, jag är lite gammal i gamet. Vi måste komma med något nytt. Precis. Det är ju så här man gör när man skapar rubriker. Ja, precis. Ja precis, så nu har du en skandal till att komma med när det väl behövs. Men du Kristoffer, det måste vara jättepoppis bland dina vänner när du talar om vem som är din mamma. Ja, de är sådär. Jag är för gammal. Okej, okay. Men nu får ni se hur det ligger till på riktigt. Jag går inte på det här. Mamma. Ah, vad gulligt. Okej. Okay. All right, men då vet vi. Tack. Ciao.